Jag måste bara säga att det är jäkligt kul att spelarkarriären engagerar er så pass mycket. Det var den bäst presterande videon på kanalen, trots att vi är igång med BE Pro-serien och så startar vi upp någonting nytt vid sidan av. Så tycker ni även det här var kul. Och till att börja med så är det många som har ställt frågan, så hur blir det då med BE Pro-serien? Som ni redan har sett nu så kommer det fortsätta dyka upp avsnitt. Vi kör två serier parallellt på kanalen. Jag tror inte det ska bli några problem att hålla koll på det. Och det är så att man bara gillar NHL, ja men då kollar man bara på NHL. Är det så att man bara gillar FC, då kollar man bara på FC. Så håller det vidare. Så sen era tummar upp och grejer var ju otroliga på Frolovic. Som vi alltså startade i förra avsnitt, så är det så att ni är engagerade i det här och tycker om serien, så får ni fortsatt såklart droppa en like. Jag fick också lite bra tips från er. Dels så har vi faktiskt testat nu till det här avsnittet att byta kameravinkel. Vi spelar i proffsvinkeln, precis som vi gjort tidigare i BE Pro-serier. Och vi ska känna lite på den idag och se vad vi tycker om den, om vi gillar den. Kanske inte lika lätt att hålla sig offside-linjen och sånt där, men också blir det lite mer att man är en del av spelaren. Vi pratade också om det här att vi ville vandra då i Zlatans väg, och det är Frolovic det här, han ser ut så här. Det är en kombination av Zlatan Ibrahimovic och Frolle, som ni hör. Och det är en gubbe utan hår med lite skägg med Zlatans tatueringar i hela den här biten. Och vi ska försöka vandra en liknande väg som Zlatan har gjort. Och då kan man sätta målklubbar helt enkelt. Pratar man med spelagenten så finns det möjlighet att välja din väg. Och det var någon av er som skrev det då i kommentarerna. Så är det så att ni har kommentarer och idéer, så är det fritt fram att skriva dem. För jag kollar ändå på dem och försöker svara så mycket som möjligt också. Vill du gå till en annan klubb när säsongen är över, välj en målklubb och fokusera på att försöka förverkliga övergången. Och då kan vi välja en målklubb. Och varför då inte, som ni sa, testa att välja då. Och gå helt enkelt på Nederländerna och gå på Ajax. Och se om det finns en möjlighet här. I Ajax handlar det om att bygga upp spelet från kanten. Filosofin går ut på att tidigt få ut bollen till offensiva spelare på kanterna och skaffa numerära överlägen genom att ta varje tillfälle. Kontraktsmål, bla bla bla. Byt målklubb. Vi testar. Så. Då har vi helt enkelt en målklubb där. Rekommendationer, det har vi inte. Bari och Sporting Gijon, de har vi liksom fått sen tidigare och det vill vi inte ha nu, utan där har vi målklubben aktiverad. Vi har också fått massa meddelanden då från Charlotta. Det är lukrativt, vi borde ta snack om du behöver investera i ditt liv efter fotbollen, dags att tänka på framtiden. Det känns lite överdrivet, va? Träning, kondition, bla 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 bla. Det här såg jag då. Jag föreslår att du går med på att bli intervjuad, det är bra publicitet. Fansen älskar att få veta lite vad som händer bakom kulisserna. Intervju med media är ju då tillgänglig om 5 dagar. Så vi tar helt enkelt och kollar på träningen. Och frågan är om vi ska ladda bara nu föregående. Vi gör det och simulerar alla vem och kommer få då A i allting där. Det är 3 nya färdighetspoäng också som rullar in. Så kan vi väl byta de här lite längs vägen sen. Men det är inte helt dumt att jobba vidare på skotten och hela den biten. Så mitt proffs, vi har spelarutveckling, 3 nya plups att lägga in. De här kostar 2 på den nivån. Acceleration, maxfart, maxfart. Och ni kanske ska få hoppa ner lite så ser ni lite mer där. Sen har vi skott då, straffar, avslutet. Generellt kostar 1. Och sen har vi 2 på de här. Det är mycket fokus på straffarna. Nickar känns ju dock viktigt. Nickprecisionen känns viktigt. För det är då 1 där. Och så blir det 2 där då helt enkelt. För vi vill ju ändå kunna ta emot lite inlägg från yttrarna. Så han gör sin gubbe, smäller in den. Frågan är om det är någonting vi kanske skulle vilja få till där då. Så har vi 1 färdighetspoäng kvar. Och då är frågan om man ska gå på avslut. Inlägg känns onödigt. Kortpass kan vara viktigt. Vi har även dribblingar då. Bollkontrollen är ju inte jättebra. Och sen är det ju här då såklart balansen. Försvaret, stående tackling, glidtackling, brytning, defensiv spelförståelse, inte superviktigt. Styrkan och sånt där är ju ändå rätt bra på vår filur. Frågan är om vi ska gå på dribbling eller bollkontroll. Vi kör bollkontrollen då ska vi se. Kan vara viktigt att kunna ta emot en boll och sen kunna jobba över och ta ett fint avslut på ett bra sätt. Så där har vi den. Och vi har därmed gått upp i rating 70 också. Så det går rätt fort ändå. Låt oss kika in matchdagen. Och det var någon som sa det också, att på ointressanta matcher så kan man simulera hela matchen. Men annars kan man då spela Frolovic höjdpunkter. Men vi spelar laghöjdpunkter. Vi testar det i den här matchen och ser hur långt det tar det egentligen att spela laghöjdpunkterna. Vi möter Viking i alla fall. Molton Road. Och vi kan väl kika lite när laget sticker ut. Såg det lite grinigt ut. Vi gör sådär. Stod det minst ett mål?
Vi är från start i den här matchen. Okej, så vi har blivit uppflyttade till start. Och så får vi se helt enkelt hur mycket är höjdpunkterna. Vad liksom laghöjdpunkter. Är det även defensiva höjdpunkter? Det ser ut som, ja. Tjänar man ens så mycket på det? Oj, vänta. Varför styr jag hela laget för? Varför styr jag hela laget? Det är inte meningen. Och varför är jag kvar? Okej, vänta. Vi ska korrigera det. Vi kan göra... Men jag måste kolla här. Så grejen är, jag hittar liksom inte... Om jag ska vara helt ärlig så hittar jag inte. Jag tror jag måste ha valt på något sätt då. Vi vinner den i alla fall. Just det, det är vi som styr hela laget. Så jag måste ha råkat välja att styra hela laget. Och då blir också kameravinkeln fel. Så låt oss försöka korrigera det här då till nästa match. Att vi inte ska spela hela laget, givetvis. Cisse då, spelar snett inåt bakåt till Frolovic. Skottet, det är precis utanför. Jag gillar vad jag ser ändå från Frolovic. 7,0 i betyg. Här är ett friläge i minut 60. Vi ska alltså göra mål i matchen för att få med oss bonusen. Skott på första. Och det är mål! Frolovic går fram och spänner sig. Let's go! Frolovic nätar. Gott att se. Här har vi Vecchia på kanten. Vecchia på kanten. Vi ser om vi kan få till ett inlägg på Frolovic då. Det kan vi! Nicken! Gunnarsson får sträcka sig på den. Så vi är med på nicken också. Och där är det fulltid. Vi vinner den här matchen med 1-0 mot Viking i försäsongsturneringen här. Frolovic är mål igen. Och är stekhet som det är just nu. Och som ni ser så har vi tagit oss in i startelvan också. Vilket är gött. Spelutveckling där. Vi har utveckling då generellt 8,9. Men jag förstår liksom inte varför kunde man inte styra. Var jag för snabb in eller? För jag förstår inte varför man inte kunde styra då sin, bara sin gubbe i det här. I alla fall, vi har 3 tillgängliga färdighetspoäng igen. Vi kommer ju bli hur bra som helst för gubbe. Skottet känns ju rätt vasst ändå, även om vi missade där första läget. Frågan är om vi kanske ska gå på ett avslut plus där. Jag tror ändå det. Och så har vi 2 till. Passning, kortpassning och blick. Vi har bara blick 49, kortpass 58. Den får det definitivt bli då. Och så har vi då kommit tillbaks till det fulla där. Spelagenten, vi kommer ju då snart då ha intervju då. Varför gick vi ner där? Vi gick ner lite i startelvan. Vi har träning igen, mitt proffs då. Vi borde ha, om vi kollar på nyheter här, till beslut, eller är det en dag kvar? Okej, en dag kvar. Det lär antagligen poppa upp automatiskt, skulle jag gissa. Så det är träning igen. Och den ska vi ju såklart göra. Vi kan väl ladda liksom förra, simulera där, bam. Och går och etablerar oss i startelvan utan problem. Inga nya där, men vi har 71 i rating. Matchdag då ska vi se. Här, spela, styr hela... Men grejen är, det var ju det som var märkligt. Om man då spelar laghöjdpunkter eller spelar som Frolovic. Ah! Nu fattar jag. Okej. Okay. Så där styr jag hela laget. Ah, spela som Frolovic. Så det är så vi ska göra alltså. Ooh, fansen är med. Town Park, vi möter Dundalk FC, klassisk klubb. Nu ska vi se vad laget kan göra. Vi har haft en fin start på säsongen i alla fall. Och har verkligen gasat igång det här. Vi har målsättningar då. Gör minst 1 mål, 2 mål känns hårt. Vi förbättrar inte målet, vi kör på 1 bara. Och nu då kommer vi antagligen bara styra Frolovic. För nu ser vi också att kameravinkeln är annorlunda. Så vi får vara med på första highlighten här. Är det vi som får bollen? Det visar att få bollen i ett bra läge också. Deras backar är lite ur position. Vi drar till direkt. Yttersidan! Ja, men det är bra. Vi tar skott. Det är snabbt på liksom. Det är inte många touch på Frolovic. Utan det är att ta ner bollen. Sätta iväg den fint. Vi kommer få den här, va? Nej, okej. Bollen gick ut till Jörgensen. Vi spelar tillbaks där. Vi går ju... Okej. Vi håller oss centralt istället. Vi är en centralspelare. Kan vi bygga någonting fint här då? Jörgensen? Du tappar bollen där på ett... Lite halvdant sätt om jag ska välja. 34 minuter. Frolovic håller positionen. Kan du spela in den centralt då? Bra. Här då, Levicki. Okej, du spelar ut den istället. Och Vecchia där. Det är svårt alltså ibland att göra något vettigt. Ja, men tappar ni den där? 36 minuten. Vi har tryck alltså. Och det är vi med boll på kant. Hur ska vi hitta på... Hur ska vi... På riktigt. Vad det... 44 minuten.
Här händer det grejer. Och Frolman har fått ett riktigt fint läge nu. Frolle Frolovic, har du farten då? Du har ju inte det. Du blir undantacklad och du har 6,8 i betyg. En lite tyngre match än så länge. 61 minuten. Och det här då, det här kan ju vara någonting. Cornelius, Cornelius, vad gör du? Vi håller oss centralt, Levicki det. Och Dandelk vinner med 1-0. Okej. Det här fattar jag inte riktigt, det var märkligt. Hur kan Dandelk vinna den matchen med? Och så att man kan starta om matcher, det är ju kid-friendly när man kan få starta om och ändra på. Okej, så minus 5 i tränarbetyg. Vi gjorde inte så mycket i den här matchen. Vi kanske skulle ha tagit lite bättre ordning på det helt enkelt. Men det är försäsong. Jag menar, Frolovic kan ju inte leverera på en gång egentligen. Spela agenten. Mm, kolla meddelanden. Jag är verkligen glad för din skull. Du förtjänar att vara kvar i startelvan. Fortsätt nu bara att spela på det sätt som du gjorde, som du fick chansen från början. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Men vad händer om man klickar där då? Kommer man in på... Yes. Men det var inget nytt här. Okej. Aktiviteter. Intervju med media. Får vi göra intervjun också då? Samhörighet i klubben. Berätta om sammanhållningen i klubben, bakom kulisserna i klubben och poängtera tränarstaben och en stor del lagets framgångar. Betona att alla framgångar beror på hårt arbete och fitnesspersonalen och en stor del i det. Säg att dina höga krav på personalen uppfylls. Okej. Okay. Mm. Där skulle jag säga. Aktivitet slutförd. Alla bidrar. Bolltrollar poäng. Så vi fick inte då, vi kan boka en danskurs och sånt där fortfarande. Vi har snart råd, det är att ta i, vi har 9000, men jag vill ha råd med ett e-sportlag här i framtiden. Definitivt. Det är precis, okej, okay, så spelagenten säger följande. Ska vi se vad det står här. Det är precis vad folk vill höra, fans behöver få veta om allt hårt arbete som sker på träningsanläggningen. Gött, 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 det är exakt det jag också tänker. Spelutvecklingen, 71 i rating, snart 72. Och vi har väl inte, hade vi en försäsongsmatch. Är det kuppen nu? Okej, okay, så försäsongen är slut. Och så ska vi se då vad Rydström säger. Hej Frolle. Jag har verkligen imponerats av dig under försäsongen. Du ska få starta nästa match. Det är nu spelschemat hettar till ordentligt och det här blir en ny utmaning för dig. Hoppas du är redo. Jag ser fram emot att vinna mycket tillsammans. Lycka till, Henrik Rydström. Det är kul alltså. Okej, okay, så vi har träning där helt enkelt. Vi laddar föregående omgång. Vi gör det i dagens avsnitt, så kanske vi byter då till nästa och simulerar dem. Så kommer vi få högsta möjliga betyg. Vi har då nivå 6. Vi har 3 nya färdighetspoäng. Okej, okay. Okej, okay. Så vi kan alltså bli lite bättre inför kuppen här. Frisparkprecision och skottkraft kan man utveckla. Bara skottkraften. Vi kan också utveckla straffar och långskott. Farten känner jag ju faktiskt nu var lite av ett problem. Här har vi även uthållighet. Om vi ska nu starta matchen är ju rätt viktigt dock med uthållighet. Det ska man ju välja att säga. Bam gör vi där. Och sen då ska vi se i tempot. Finns det någon mer vi kan göra? Accelerationen, maxfart. Båda, alla de här kostar 2. Den ger ju vägen in mot den. Frågan är, vi gör så tror jag, bam. Och den är fortsatt låst. Men genom att ta den så låste vi dem. Ah, okej, okay, det är för att vi inte har råd med dem, vad dum jag är. Vad dum jag är, okej, okay, så där har vi gjort vår gubbe lite bättre. Och det är matchdag. Och vi möter alltså Hammarby i Svenska Cupen. Oh, vad händer det här? Caballeros. Frolovic. Vi är alltså med i startelvan. Det är så kul att de bara hänger upp den på väggen. Olsson går och kollar. Eller vem var det där? Var det Kiese Thelin kanske som är petad? Är det vi som ska spela? Frolovic. Ej, han är i form också min gubbe. Ja, vad han trampar på cykeln. Ooh, spela och styr Frolovic. Det är väl klart att vi gör det. Nu är det liksom premiär. Det är en del fans på G. Jag snackar alltså upp laget som yngling här. Så får jag bygga det här. Ponne är med också från start.
in front of a capacity crowd. Okej, så Ponne med från start. Offensiva pass, den kan vi väl förbättra i så fall. Hur gör man för att förbättra? Fattar inte riktigt det där. Får aldrig riktigt till. Vi har i alla fall avsparken här nu. Vi ska se vad Frolovic kan göra. Han tar med bollen neråt i alla fall. Han tar med bollen neråt. Hallå domaren. Och vi får med oss ingen frispark. Skojar du med mig? Kurtulus spelar ju stenhårt på mig. Okej, vi spelar tillbaka den där. Bra, vecka där. Oh, nu går Frolovic ner åt kanten. Vad har vi med oss då för spelare? Vi ser på kameran till vänster att vi kan rulla bak den där till Busanello. Frolovic finns igen. Frolovic går. Oh, Vecchia försöker och det är inte långt undan. Hinner vi bryta den högt? Här då. Frolovic. Frolovic spelar bak den där fint till Vecchia. Det är lite svårspelad kamera. Det är ju verkligen. Men det är också lite kul. Jörgensen där. Frolovic ligger centralt. Berg Johansen, Jonsen släpper ut den till vänster. Tinnerholm, jag finns ju faktiskt egentligen. Men du kanske kommer gå på ett inlägg eller något, eller? Nej. Där då. Kom igen. Christiansen. Skottet i mål! Let's go! Skottet i mål från Christiansen. Det är fin pass direkt. Det är ett bra spel. Det är på kanten offside, men det, vi håller oss på rätt linje. Och Frolovic får vara involverad i alla fall. Han har inte chans i mål. Han har ju inte en chans i mål. Det är ett välplacerat avslut från Christiansen. Gött att se att han levererar också. Så viktig kugge för vårt lag den här säsongen om det ska fungera. Det är en som primärt kanske kommer spela fram till Frolovic, tänker jag. Men får näta själv när Dovin inte kan stå i vägen. Frolovic direkt då. Bra! Vart tar vi med oss gubbarna då? Har vi med oss någon ut på kanten? Jag försöker ändå slå den där med strandbryt. Demirol, kan det bli någonting här för Bayern? Försöker spela vidare. Ponne stabil. Här ska vi se. Frolovic går ner och bryter där igen. Ta med sig den vidare. Vecchia nu då. Busanello klev upp lite på min position nästan. Oh! Lewicki försöker och vi får med oss en frispark. Nalits gult kort också tidigt här i halvleken. Det är inte helt dumt. Ska vi se om Ponne väljer att lyfta. Kan vi vinna den? Vi snickar ner den till Christiansen. Här då, Vecchia! Okej, okay, så jag finns i boxen. Jag finns i boxen! Skottet tar vi, men det blockas av försvarande Bayern. Nu ska vi se då. Malmö på nytt anfall. Oh, alltså, ni hade nästan kunnat spela där alltså. Frolovic nu. Frolovic tar sig igenom. Frolovic är bortre! Frolovic, vilket mål! Frolovic gör dundersuccé. Det där är ett fantastiskt mål. Kolla det avslutet han drar till med där. Schmack säger det bara. Och ja du Dovin, om det förra avslutet var bra, så är det där, banne mig, brutalt bra. Vilket avslut. Frolovic nu, Frolovic här. Nej, vi rullar hem. Det gäller att hålla mycket bollinnehav här också. Vi är ändå Malmö FF, ska vara ett ledande spelande lag. Vecchia försöker få in den till Frolovic, som blir lite hård i sitt försvarsspel, men hittar rätt position igen. Christiansen släpper den fint där. Frolovic spelar ner den. Vi har inte riktigt farten. Får tillbaks den dock från Vecchia. Nej, okej, och vi är lite ute och cyklar nu. Men här kommer vi till istället. Busanello, du kan spela in den. Frolovic! Vi får ut den till hörna skulle jag gissa. Eller var det så att nej, okej, de var inte ens på det, utan det är misslyckat avslut från min del. Och där går vi till halvtid i den här matchen. Vi leder alltså med ett tryggt resultat, 2-0 efter 45. Skjut på mål två gånger, så vi behöver skjuta på mål en gång till helt enkelt. Och då har vi löst våra din väg till Ajax. Mål på skott utanför straffområdet 0 av 8. Vunna matchen 0 av 1. Oh, vänta, okej. Så man ska göra 8 mål utanför straffområdet för att ta sig till Ajax helt enkelt. Men vi har andra halvlek här i cupen mot Bayern. Får vi se om vi kan få ett till avslut på mål. För då har vi löst upp alla matchutmaningar i alla fall som vi har fått från coach. Som är liksom det vi ska klara av i den här matchen. Och gör vi det så har vi ändå någonting bra på G. Vi får ändå fram den till Vecchia där. Lite tur. Och bollen går istället ut till inkast. Här befinner vi oss centralt. Ah, den går snävt. Dovin! Oh, det blir lite kommunikationsproblem i Bayern. Och vi kan bryta den högt kanske. Nej, Hammar i kyl med pucken, bollen. Nu går det bra för Holman. Karlsson på högerkanten istället. Spelar tillbaks den där. Hammar återigen. Vi sätter ändå en hög press. Och vi bryter den också högt. Snyggt Christiansen. Ska vi se då. Jansson. Berg Jonsen. Vi rullar runt lite grann i Anzu. Och Frolman. Han ligger och jobbar i mitten här.
ser alltid lite farlig ut. Får också passen där, kan släppa ut den då, ska vi se. Busanello där, spelar du vidare till mig? Det gör du, det gör du. Frålman i bortre. Det där var ett avslut som önskas mer av, det kan jag ju säga. Vad är det för skott? Jag kanske bara skulle försöka lägga den på mål. Hade jag gjort det så hade vi ju liksom... Då hade vi löst det utan problem. Ska vi se, hur lång blir den här? Vinner vi den? Okej, det är inte vi som får den på oss, men den går vidare här då. Frålman, Fänge går in och löser den. Utan problem egentligen. Kommer Karlsson på högerkanten igen. Och Demirol nu. Nej, Frålman, kom igen nu. Vecchia, du får tillbaka den där. Det spelar fint först in till mig och så tillbaka till Vecchia. Jag backar. Snett inåt bakåt. Och så placerat. Skottet. Och det är i alla fall på mål. Och det betyder att vi har låst upp allting, tror jag. Så det är bra. Vi får också en hörna med oss. Och får vi vara kvar på plan då? Okej, det är bara Bayern som gör ett byte där. Frolovic får vara kvar. Håller sin position nu då. Dålig hörna alltså. Vi ser vad som hittas på här då. Lyfter vi in den här eller hur ser det ut? Nej, vi håller oss centralt tydligen med spelet. Ja. Det är synd, Frålman. Men alltså okej, passningsspelet måste vi jobba på alltså. Vecchia där, tappa bollen mot Karlsson. Vi måste jobba passningsspel bättre alltså. Det här är inte okej. Dovin nu då, lyfter lång. Vi kan finnas då. Om det är så att vi kan vinna fram den, det kan vi. Det kan vi. Och Christiansen. Du kommer från offside-position. Busanello, du kan slå den. Du kan slå den, Bussa. Och så gör vi så här. Och så gör vi så. Och så tappar vi den bollen i 84 minuten. Jag vill för mycket där helt enkelt. Och det blir inte riktigt bra. Men vi har fortfarande bra matchbetyg på 8,9. Så vi ligger med i matchen på det sättet. Det är inga problem. Men jag ville mer. Nu ska vi se om vi kan gå in och jobba lite hem där också. Nej, vi anordnar möjligtvis en frispark emot oss, men det blev inte så. 88 minuten. Håller vi undan det här anfallet så ska det inte vara något problem i alla fall att kunna vinna den matchen. Travalli spelar in dock nu. Skottet! Och det är mål! De reducerar där. Besara nätar i 89. Hammarby-fansen antagligen tokiga på läktaren. Och det här är någonting vi får se upp med nu. Besara gör mål och Frålman, det är vi som har avspark. Det är också snabba halvlekar, så jag hoppas att det här ska kunna räcka. Christiansen, håll den här bollen nu bara. Låt domaren blåsa av. Plus två. Menar det ska ju... Hallå, Moisander, du behöver inte krocka med Frolovic. Ni han så istället. Och det tappar vi den dock. Men 92 plus 17. Domaren! Det är slut! Ja, där blåser de av. Vi vinner i alla fall premiären i kuppen mot Hammarby. Det är en hörna av Hammarby-fans som kan åka hem till Stockholm besvikna, medan Malmö-fansen kommer fira in det här på Lilla Torg. Och det är fint att se. Det är en kall marsmånad. Är det mars? Februari redan kanske? Oklart vad vi är i för dag. Men Frolovic är nöjd i alla fall efter att ha vunnit matchen. Ska vi se vad vi får med oss för... Kolla, firar ju för fullt där inne. Ska vi se vad vi har fått med oss från någonting. BP Norrköping 2-2, Mjällby AIK 1-2. Tränarbetyg, vi etablerar oss ju deluxe i startelvan alltså. Hur ser det ut? Okej, så spelutvecklingen hamnar man där i så fall om man går. Ska vi se om vi går tillbaka. Frolovic fick en smakstart. Supportrar älskar att ha hjältar, speciellt spelare som kan göra skillnad mot vilket motstånd som helst. Och Frolovic är just en sån spelare. Fans har fått se honom utvecklas även om det tog ett tag för honom att etablera sig i laget. Idag tog Frolovic ett stort steg framåt i A-karriären och göra sitt första mål på A-lagsnivå för Malmö FF. De flesta är överens om att det lär bli mer av den här varan framöver. Men själv har spelaren båda fötterna på jorden. Nu vill jag bara ta ett steg i taget. Varje gång tränaren tar ut mig kan jag lita på att jag ger 100%, sa han efter matchen. Och här vann ju då alltså Malmö mot antagonisten. Ja, det är gott. Det är gott. Huvudnyheter. Ja, det är framförallt mycket fokus där. Aktiviteter, seger i derbyt. Vad är det här då? Matchen som verkligen räknas för fansen. Åtgärder, fokusera på din egen insats, beröm lagkamraterna, var ödmjuk. Okej, berätta för reporterna hur glad du är. Du sparar alltid dina krafter i derbyt. Du berättar för reporterna om den speciella atmosfären i omklädningsrummet efter match. Berätta för reportrarna hur glad över laget lyckas i en match som betyder så mycket för supporterna. Den skulle jag säga. Det gjorde vi där. Snyggt. Vi kan sponsra bussresor och få en klippa poäng. Ska vi se vad agenten säger då. Fantastisk stämning på matchen idag. Bra resultat och bra prestation. Det är något som fansen kommer att minnas, eller hur? Det var bra gjort. Ja.
Oh, vad är de säger här? Jag håller helt med om att Ajax skulle vara en bra klubb för dig. Låt mig åka dit och försöka staka ut en väg framåt. Jag jobbar på saken. Det är viktigt att du bygger band till supporterna. Kul att du berättar för dem att derbyt är lika känslosamt för dig som för dem. Okej. Och så har vi Häcken och Sirius. Och vi simulerar väl egentligen vidare. Vi har Sirius då i nästa match. Och det är träning. Och vi har träning där. Och vi har 3A. Och vi kan väl ladda föregående omgång bara. Och simulera dem. Nivå 7 har vi nått du. Ni får väl kommentera egentligen om det är så att det är viktigt att byta de här. För vi får ju då erfarenhet, uppnått betyg. Om det liksom spelar en roll vilken av dem man tränar. Dribblingsskott eller om det är skottlinjer, samla bokaler och så vidare. För nu har jag inte bytt dem någon gång. Vi har 3 färdighetspoäng i alla fall och vi har matchdag. Så låt oss kika på spelutvecklingen. Se vad vi kan göra ännu bättre. Nu har vi låst upp acceleration och mer maxfart. Så frågan är, accelerationen skulle behöva bli bättre. Kolla, vi börjar ju bli alltså på riktigt bra. Och så ska vi kolla på skotten. Är det så att... alltså en av 2 där har vi låst upp liksom. Så där så får vi alltså 2 av 2. Oh, jag fattar på nickprecisionen. Men då tar vi så. För då håller vi ändå det rätt bra. Personlighetsöversikten just nu. Ensam varg, klippa, bolltrollare. Så det är lite av varje. Vi har fortfarande bara 2 stycken här. Utan det är grad 3 vi kan låsa upp vid. Vi har nästan 4000 och 7500 poäng där. Så i grad 3 på personlighetsöversikten så kan vi få en till trait. Då ska vi se då. Då är det alltså matchdag mot Sirius. Och vi... frågan är, ska vi hoppa till resultatet? Vi testar och ser vad som händer då. För vi måste testa lite här. Vi hoppar till resultat. Malmö bör slå Sirius. Vi ser vad det är som händer. 3-1! Såja, Vecchia gör 2. Bergjonsen gör 1. Moisander är den enda som byts in istället för Jansson. Vad har vi för betyg då? Frolovic får 6,9 betyg. Får man alltid det när man... Dalin, det är många på 6,9. Ska vi se. Vi fortsätter i alla fall. Efter en vinst mot Sirius. Kryss mellan AIK och Norrköping. Och sen hann jag inte riktigt se det andra. Vi åker ner lite grann i betyg, men vi tar ju oss ändå. Alltså vi kan ju inte liksom, här ska vi se, få ett matchbetyg på minst 9. Oj. Det fick vi absolut inte. Men det gör ingenting. Det gör ingenting. Matchbetyg behöver vara, det har vi liksom fått ett nytt kontrakt där. Alltså vi är ju bra med ju. Vi är ju bra med, absolut. Och så ska vi se i sista grundspelsmatchen sen då, så kommer vi alltså ha Häcken. Och det är ju skönt derbyseger för Malmö. Jag fattar inte riktigt vad de menar. Där har de fått det lite om bakfoten att Sirius skulle vara... eller jag fattar inte. 18 februari så är det skrivit Malmö mot Sirius där. Så derbyt Frolovic. Jag fattar. Derby mot Bayern. Oklart vem de väljer att ha liksom som derby eller hur det ser ut. Men vi har Häcken borta nu i alla fall. Är det någon som sagt någonting till oss? Eller är det så att vi bara ska köra på? Vi har inga nya notiser här. Ingenting nytt där i säsongen. Spelagenten har inte sagt någonting nytt heller. Vi har ju aktiviteter vi skulle kunna göra. Vi kan sponsra bussresor för 10 000. Köpa en högklassig hybridmadrass. Ensamvarg poäng och bolltrolla poäng. Och sen kan vi då klippa poäng, köpa en egen loge. Och vi kan också anmäla oss till en motivationskurs. Vi kan anmäla oss till PR-kurs. Handgjorda skjortor och silkeslipsar. Vi har 16 000 euro. Ska vi göra någonting här? Alltså loge är ju ändå kaxigt. Det gör vi. Vi köper en egen loge för att klippa poäng 50. Gillar ändå det. Okej. Så det är Häcken nästa. Vi fortsätter med att... Träning. Är de liksom full... nej, ladda föregår någon gång. Exakt. Och simulera alla där ska vi se. Nivå 8 nådd. 3 färdighetspoäng igen. Alltså vår gubbe blir väldigt, väldigt bra snabbt. Det måste jag ändå säga. Så vi har ytterligare då 3 poäng att kunna lägga in här. Och då är det ju så att vi borde börja kika lite mer på dribbling. Jag vill ju upp i 4-star skills. Kolla där. Ska vi göra det? Jag vet att vi inte har... eller ska vi liksom jobba fysik och jobba lungor och grejer först?
samtidigt, 4-star skills är ju kul. Vi har liksom inget i försvaren. Men det kan vi ta lite senare. Vi tar 4-star skills. Bam. Så vi har en av två där helt enkelt. Men sen har vi även 4-star skills nu. Men det spelar ju inte, alltså, ja, rörlighet 61. Vi kan ju göra en snurrfint eller liksom en... Något av det liknande. Men att det kommer gå fort, det kommer det absolut inte göra. Då ska vi se, matchdag mot Häcken. Vi spelar lagutpunkter och spelar som... Vad klickar man när man trycker anpassa då? Vad händer då? Okej, det är bara den där biten. Så man kan alltså välja att spela som motståndarlaget. Spela som Frolovic med höjdpunkter mot Häcken. Och vi har två raka vinster i kuppen. Så jag har inte kollat tabellen. Och jag vet inte hur Häcken har spelat innan. Men förhoppningsvis har vi en god chans här att lösa avancemang i alla fall. Det borde ju inte vara något större problem. Det ser inte så lack ut. Förbättrat mål. Bam. Förbättrat mål. Gör minst ett... Jag fattar verkligen inte. Okej. Okay. Så Frolovic tar och skickar av den här. Det ser ut att vara på Bravida, va? Eller? Jag tror det. Och vi har ett läge direkt efter 15 minuter. Vänta. Det är ju ett superläge för Frolovic. Skottet! Smack och det är mål! Frolovic kvitterar mot BK Häcken. De har redan gjort ett mål i inledningen av den matchen. Men vi är heta när vi får bollen i ett, om jag ska vara helt ärligt, simulerat otroligt bra läge. Och nu är det 52 minuten redan. Och det är 2-1 till Häcken. Och vi är fria igen, eller vad händer? Vi är fria igen. Och vi gör en snurrfint. Det gör vi inte alls, men vi placerar den. Trollman, det där är så dumt. Det där är ju onödigt på riktigt faktiskt. Okej, 70 minuten nu för Frolovic. Vem har bollen ens? Vart är bollen? Där ute på kanten, okej. Oh! Den är inte dum. Finns läget kvar då? Vinner vi det tillbaka den? Det gör vi. Kom igen gänget, läget är kvar. Läget är kvar. Vi ligger centralt och väntar. Vecchia. Nej, och där tappar vi den. Och Abdulrazak kan vända. Är det slut här nu? Vi förlorar med 3 till slutändan. Det här var tungt. Okej, så Häcken går starkt i det här spelet. Frolovic gör ett mål. Malmös enda. Men hade ju chansen på att kvittera där vid ett kritiskt läge. Jag ska börja krångla för att jag tänker, nu har vi 4-star skills. Jag ska börja lite ball rolls, kanske någon snurrfint. Och vi etablerar oss i alla fall i startelvan igen. Men vi får inte alla målsättningar avklarade. Men kuppen i alla fall. Gruppspelet är ju då avklarat. Hur ser tabellen ut då? Okej, så vi blir tvåa i gruppen. Det var lugnt där. Bayern åker ut, Sirius åker ut. Vi tar oss vidare från en ruggigt tung grupp egentligen. Med samma poäng då som Häcken, men inbördes gör väl att vi förmodligen förlorar den. Så vi får väl se vad som händer framgent. Men jag känner att det här är väl ett bra ställe att pausa det här avsnittet på. Vi har tagit oss igenom hela gruppen, kuppens gruppen. Ordlek, jajamän. Och vår gubbe blir bara bättre och bättre. Så är det så att ni gillar den här serien och vill engagera er, så är det bara att tumma upp den här videon. Om inte annat så får ni väl kommentera. Om inte annat så får ni väl prenumerera för att inte missa fler avsnitt. Så syns vi väl i både Be a Pro och Frolovic spelarkarriär. Så på återseende, Frolman out. Ha det gott. Hej.